Kom igen, Madde. Madeleine, varsågod och rid. Kom igen, Madde. Nej, jag kollar så att det inte krockar med varandra. Det är därför vi fixar. Varför har de ingen musik nu för? Det har de haft hela tiden. Ni köpte ett par byxor. För det känns som att det liksom vibrerar i luften när det inte är musik. Det blir mer av vet du, den här diskussionen vilket jag som har med dig här och hur. Kom igen, Madde. Det skiter vi i. Men Tobbe. Ring nu på telefonsvararen och säg 162 70 62 30. Säg bara, för vi har ju skrivit det. Om man ringer så ringer vi upp. Klarar vi nu? Bra, Madde! 00:73:09. En bra start för Bollnäs ridsällskapslag. Det är ingen som har varit in dig.